God kväll kamrater, här har ni en katt. Ge mig. Här har vi en rakmaskin som håller på och laddar. Ser ni? Han låter. Hör ni? Wow. Får lite ljus. Blinka lilla stjärna där. Ser ni hans låter? Hej kisse då. Hej kisse. Ja, gita. Mycket ljud. Spisen. Efter en så lång, mödosam och monoton vinter klarade jag av solen. Jag kunde inte sova månaderna utan steg upp till gryningen. Bakar, hon kan inte sova månaderna lite. Fan, de sover som bäst. Ja, hela vintern. Blinka lilla kärna där. Nu ska vi gå ut och titta på lite projekt. Det har ju blivit konstiga på gamla dagar. Det är inget fel. Jag tar in lite paprikor här. Fan, de har inte växt färdigt. Det var bara tre stycken. Jo, här håller fribacken på med nytt arbete. Jordfräs, ser ni? Lite mörkt. Genin ska måla, den ska bli snygg. Den ska bli fin. Det är lite mörkt här. Kan vi tända lite mer ljuset kanske? Ja. Nu spar på strömmen. Ser ni? Startinstruktioner står det också. Det är, för fan, det behöver man inte kunna. Det är bara dra något. Här har vi lilla Adolf. Känn Adolf. Här då. Alltså, hemma. Då har vi någon till nu. Där har vi Hia Hia. Alltså, jag ska laga han. Han tappar på golvet. Stackar. Sen vilken skillnad det blir lite ljus bakgrund. Sen skuggan också. Lite mörkt. Här har vi gjort en ett objekt. Det är snyggt. Förskräckligt fin. Jag håller på att smycka ut. Det är aldrig för sent. Ja, vad har vi för tempo? Han är gärd. Han har inte fått en sol. Fotosyntes. Här har vi... Och sen är rogla ska jag sätta på... Ska jag kanske sätta som fågelskrämma. Fast jag ska inte skrämma bort fåglar, men man vet ju aldrig. Ser ni? Genin konst. Han är jävel på att måla, vet du. Undrar om Stefan på starten har fått fingrarna ur... Röven och måla. Det var en fågel där nere också. En liten fågel. Fågelfenix. Ser ni måsen? Hänger där och dinglar. Måsen vilar vingarna. Jag fick ju etta i sång, vet du. På Västra skolan, för jag sjöng så förbannat vackert. Nummer ett. Ett betyder väl bäst, va? De där stackars lärarna, vet du, bara gnäller. Ja. Det som går på... Och faset, vet du, vi har ju det här samhället som de håller på att skapa, det är ju löjligt alltså. Det är de här, ska i medelklassen, skuldsatt upp i Ashley, vet du, håller på och ska ha mer bara. Aldrig nöjda. Fan, det skulle, finns det nöje, någon nöje i livet, förutom pengar. Som konst exempelvis. En konstnär nu. Ja, det är Gunnar. Gunnar, han är duktig, vet du. Men frivacken, han lär sig. Han lär sig varje dag. Nya rön. Här har vi en till. Han är lite härjad. Snygg grabbar. Åh, hackig också. Okej. Jag har satt upp den uppe på... Här har vi våran Hia Hia. Ser ni? Där. Mycket att titta på. Fast det är lite mörkt. Jag har bara pannlampa. Det räcker väl. Fan. Det blir aldrig bättre. Ja, man vet ju aldrig. Hade man pengar som man opererat för. Men det är ju bara... De jävla skuldsatta människorna som kan göra det nu för tiden. Här har vi kanske riktigt tomt också. Ja.
som är riktigt skuldsatta, de har råd. Men en som är nyligen ekonomiskt lagd, som jag, övertackar inte konton. Kreditkort skulle förbjudas. Och sen skulle alla jävla amorteringar, nu ska det, de skulle in, jag skulle bara driva in dem. För man ska inte hålla på som vi gör nu alltså. Man ska alltså tänka på att vi är utsatta för global konkurrens, så alltså kan vi inte hålla på så här. Fattar de inte det? Jävla idioter. Anders Borg själv, utan nu skulle sätta upp i Ashre. Synd om han. Men han jobbar för SEB Banken som sagt. Skitsamma. Så har vi Olle Wråk. Nu har vi visat upp lite konst. Pågår hela tiden. Utveckling. Han ska göra ett bord. Fågelbad. Det ska vara tre fontäner. För de små högst upp. Sen de som är lite större. Och sen största längst ner. Har du förstått? Den spaden är med. Genuint. Vi tittar på lite mask också och maskodlingen. Här är dynga, genuin dynga. Så ser det ut. Om ni inte har sett det förut. Mycket bra att ha. Det är intressant. Här har vi genuin arbetare också. Mycket. Han skulle ha flytt UFO-ballongen så jag skickade iväg. Ja, men nu, det går inte att filma just nu så jag får återkomma, men jag måste ju uppdatera mig. Mina kamrater, Ankbröst och Ankbröst lilla mamma. Jag hade då Hasse hemma. Och sen har vi Stefan på starten också. Han måste ju få lite tips om hur han ska göra med sin tomten. Han har ju en tomte. Den är helt vit, men det är bara målan. Så det är inte. Det finns oljefärger, det finns alla möjliga slags. Du kanske har dåliga talanger, Stefan. Och han blir rivet, och han är konstnär. Han kan skicka mig några tavlor. Du kan sätta upp dem på väggen här. Isländska motiv. Som sagt. Nej, nu ska jag faktiskt gå in för det börjar bli kallt. Jag ska hålla på och upp en cykel här också. Den är nästan klar nu. Ojen. Så byta sadel på. Björne sadel, han gillar sadlar, Björne Dahlberg, Luleå. Han snackade om sadlar förr, jag har sett att tala om vad han sa, men det kan man ju tänka ut när man har lite fantasi. Björne, han ville vara det. Vet. Oj, Björne, tatatatatatat. Jag körde lite skrot där och fick 14-tums däck. Det var en seta på för bil, men det är väl någon japanare. Sommardäck. Sjöras Tore. Så tar jag reda på att det är ingen fel. Så ska jag kolla en. Här har vi en hörtryckstvätt också. Jag ska kolla om det funkar. Jag har lagat en dammsugare häromdagen. Det var kul att gå igenom. Sladden släpper bara ibland. Vet du, vid elmotorn. Och då går man in och lagar det. Vet du. Man ska för fan kunna göra någonting och inte bara springa och köpa nytt. Alltså. Det är konstigt att få. Och sen så går man och köper det på krita. Alltså. Det skulle förbjudas, har sagt. Fan. Samhället går ju stå för att idioter inte kan fatta att man ska spara ihop det man ska ha. Så konsumtionssamhället är ju på väg att förgöra hela mänskligheten. Alltså. Men nu slutar vi. Det är positiva tankar nu. Nu kom Kitty också. Det ska vi se. Jag har inte filmat Kitty lite också. Nej, kreditkort skulle förbjudas. Sen går de dit fast de har mat här borta. Vet du, gamla vana. Jag ska ge dem ju vatten. Det är Kitty. Miau. Ja, jag snackar, vet du. Jag snackas, vet du. Sen slåss de, mamma och son, vet du. Ja, fy fan, det är mor och gott. Nej, mor och son är det. Så är det. Nej, men nu kan vi det här. Nu ska vi fortsätta med produktionen. Hej då.